Jag gillar logik och matematik väldigt mycket. Så läste jag lite så pedagogik, lärarutbildning och sådär också. En termin bara. Sen så fick jag för mycket bokningar för att känna att jag hinner med både musik och poesi och plugg. Så jag fick välja. Och då valde jag inte plugg.